Kroken när han kom in här i stan, han gick till klockan 3 och klockan 90 då. Men han är en som jag tränar som han är liten. Han påstår att han ser stygga bromsar och har helt övrigt i hotellet. Han var ute efter minuter och jag givet en etter. Seriøst?